Ja, vi samlas ju här för att hylla Jesus för det första, för att vi ska komma närmare Gud. Parousia Mission är en kristen ideell förening som vill vara en resurs för att sprida evangelium i Sverige. Med evangelium menar vi det som överlämnades till apostlarna från Jesus Kristus för att spridas, bevaras och försvaras. Lögn i Bibeln, pseudo, det är något som till det yttre ser ut att vara äkta, men vid en noga granskning ser man att det är fejk. Fienden försöker alltså förfalska det som är äkta. Kinesiska klockor kan se nästan exakt likadana ut som Rolex, men vid ett test visar det sig att de inte är så äkta som de lovar att vara. För några år sedan var vi vid världens största loppmarknad, Swap Shop, vid Fort Lauderdale. Och då sålde man såna här kopior, man hade till och med äkthetsintyg på de här. Alltså det var ju fake. Och de kostade väl så där en 200, den dyraste tror jag. Och då förstår vi, en äkta Rolex som kanske går på en 100 000. Men i alla fall, vi hade roligt en morgon när vi kom dit. För då stod det en upprörd kund vid en av de här som sålde kopierade klockor och skrek så här: men du sa ju att klockan var vattentät. vi garvade ju när vi gick förbi där. Men du sa ju att klockan var vattentät. Och det är ju så här att det äkta håller ju vad det lovar, men det gör inte det oäkta. Och då pratar vi om evangelium. Det äkta evangelium, det håller vad det lovar, för att det finns en äkta Gud bakom. En äkta Jesus bakom. Och Romarbrevet 1 säger: jag skäms inte för evangeliet. Det är Guds kraft som frälser var och en som tror. Först juden, men sen också greken. Och vidare säger Paulus: ty detta budskapet om korset är en dårskap för de som går förtappade, men för oss som blir frälsta är det en Guds kraft. Här ser vi tre gemensamma saker i de här verserna. Vi har ett budskap och ett evangelium. Och genom detta budskap manifesteras eller uppenbaras Guds kraft. Och Guds kraft frälser oss. Och då förstår vi snart att det här måste ju handla om en person, eller hur? Ja, det handlar om Jesus. Den äkta Jesus Kristus. Och i första Korinthierbrevet 1:24 så står det så här: Kristus i er, eller Kristus är Guds kraft. Då vet vi vem det var som frälser. Guds rike, står det i första Korinthierbrevet 4:20. Guds rike består inte i ord utan i kraft. Och igår Elvor var inte hemma, så jag hade ett par timmar där som jag satt och lyssnade på YouTube. Och alla de här lärorna med Kingdom, nu ska jag verkligen lyssna på ett par predikningar här. Och det intressanta var att man tog bort det här budskapet om att det handlar om en person. Man pratar gärna om att riket är kraft, va? Men man hoppar över medvetet att det är en person. Kristus är en person. Så kraften i riket beror på en kung. Och han heter Jesus, va? Ja, annars är det bara en energi, och då har vi med fejkaren att göra. Och det står till och med att du måste bli född på nytt för att ens kunna uppleva riket. Och du måste bli född av anden för att ens kunna gå in, står det då. Så det blir rätt svårt att påverka en kultur. Så här. Författaren av Judas brev hade ju helt klart en väktartjänst inför Gud. Och det står ju att all skrift, står det, är ju inandad eller utandad av Gud. Författaren av Judas brev skriver så här att han skriver att falska profeter har lyckats kräla in i församlingen. Och intressant är, om du slår upp Mika 3:5 i den hebreiska bibeln och läser, så liknas falska profeter vid ormar som bits. Och deras bett för med sig en förgiftning som gör att du blir full och raglar fram. Det var väl intressant? Va? Det är nästan bokstavligen vad vi ser. Just det. Judas 1:3: mina älskade,
Fastän jag är mycket ivrig att skriva till er om vår gemensamma frälsning, alltså det här evangeliet som jag pratar om, finner jag det nödvändigt nu att skriva till er och uppmana er att fortsätta kampen för den tro som en gång har blivit överlämnad åt de heliga, alltså det vill säga det evangelium som jag pratade om i början. Va? För hos er har krälat in ormar, va? Vissa personer. Om dem är för länge sedan skrivet att de skulle drabbas av domen, gudlösa som de är, så står det faktiskt ett ord som betyder exchange. De byter ut nåden mot ett liv i utsvävningar. Alltså man kommer med ett annat evangelium. Man byter ut det sanna mot ett annat. Det är precis vad Elvor sa. Och nu ska vi komma till en intressant sak. När jag satt och förberedde ett bibelstudium som ligger på hemsidan som heter Laglöshetens hemlighet del 2. Då kom jag till min barndom igen. Och en sån här agentfilm som man hade förr. Satan arbetar alltså med att byta ut sanningen mot lögnen. Och han gör det på ett väldigt smart sätt. Sakta går det, men säkert. Så till slut står man ju och tillber en annan Jesus, va? Han kokar en groda sakta, som man brukar säga. Jo, det var så här att det var en sån spännande film. Jag glömmer den aldrig. Det var en sån här mystisk tjuv som klev in genom taket i ett museum där man hade världens mest berömda diamant. Sen hade han en fake diamant och han hade speglar som han bröt, de här laserstrålarna ni vet som skulle utlösa larmet. Och så bytte han ut den äkta diamanten och så stoppade han dit den här fejkade. Och det blev precis så här, tänkte precis så som djävulen gör. Och folket kom ju dagen därpå och hela månaden där och beundrade denna fantastiskt vackra, enormt värdefulla diamant. Men det var ju inte äkta. Ser ni vilken bild? Ibland kan man få såna här bilder av Gud som liksom stämmer med verkligheten. Och glöm inte då att även en kopia faktiskt kan skapa en väldig hänförelse. För det kan du se i andra, du vet, hela gamla testamentet är ju en spegelbild på oss som har ändens tid på, står det i första Korintierbrevet 10. Så guldkalven man gör där, det handlar om att man förvrider något, va? Guldet står för Guds ord. Man göt en kalv, då måste han ju haft en form innan han gjuter, eller hur? Han hällde ju inte bara i ett och så vart det. Utan han hade ju en form som han hällde i. Det är ju alltså enligt den här världen. Eller enligt denna tidsåldern som han gjuter. Och det är exakt, han tar upp i Romarbrevet 12:1. Så skriver han så här. Så förmanar jag er nu vid Guds barmhärtighet att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud. Er andliga tempeltjänst. Och anpassa er inte efter den här världen. Det står faktiskt tidsåldern. Står det. Och då kan man fråga sig om den parallellbild med guldkalven. Vad var det som rådde då? Jo, man hade kommit nyss ut ur Egypten. Vad var det som rådde där? Ja, det var New Age, va? Det var rena rama New Age som rådde Egypten. Och nu kommer man då till guldkalven då. New Age. Och så handlar det här alltså om att i varje tidsålder lever ju församlingen, va? Och i varje tidsålder så finns det en anda som påverkar oss hela tiden då. Och det är det han tar upp här. Se till nu. Titta på vad det är för världsanda som råder och sen titta på er själva. Se till så att ni inte formas tillsammans med den. Det är det han varnar för. Och då står det ju då här senare. Akta er för att ha högre tankar om er själva än ni borde. En varning. Utan tänk efter det mått av tro som Gud har tilldelat var och en. Ja, Babel då. Låt oss bygga oss en stad och ett torn som når ända upp i himlen. Snacka om höga tankar, va? Babel idag. Låt oss bygga ett rike på jorden. Och det ser ju ganska
typiskt ut om du tittar på vad NAR och Rick Warren säger och sen tittar du på vad Agenda 2030 säger. Det är nästan exakt, va? Se till då så ni inte sammanblandas. Och det är precis vad man gör, va? Eller hur? Rick Warrens plan, peaceplan, Agenda 2030. Man varnar ju, vad säger Bibeln då? Om ni gör det så kommer ni inte förstå vad Guds vilja är. Och då ska vi gå till andra Mosebok 32:5 igen och läsa lite mer om guldkalven. När Aaron såg detta byggde han ett altare framför den och utropade: imorgon är det Herrens högtid. Och nu har de aldrig gått upp tidigt förr, så gjorde de man det nu. Det var en väldig hänförelse kring en avgud, intressant, va? Nästa dag steg de upp tidigt och offrade brännoffer och gemenskapsoffer. Och folket slog sig ner för att äta och dricka. Sedan stod de upp för att förlusta sig. Då sa Herren till Mose: gå dit ner till ditt folk som du har fört upp ur Egyptens land, drar fördärv över sig. De har vikit av från den väg jag befallde dem att gå. Och de har gjort sig en gjuten kalv som de har tillbett och offrat åt och sagt: detta är din Gud Israel som har fört upp dig ur Egyptens land. Altaret där står för kors i Nya testamentet, va? Och det måste ju alltid finnas med ett kors. Eller hur? I alla möjliga sammanhang kan du ju se kors. Hårdrocksband och allt möjligt. Så ska det vara med ett kors. Det är väldigt populärt tydligen. Man åt och drack, står det i vers 6. Grundtextens ord sen i vers 6, där det står att man står upp för att förlusta sig. Grundtextens ord säger: man börjar gapskratta och håna. Och en härlig andemakt man hade att göra med, va? Vem hånar man? Ja, man hånar Gud. Hans ord. Det här är exakt vad du kan se under utgjutelsen av Toronto. Jag vill att du ska gå in och googla på en som heter John Scotland, så ska du få se exakt vad jag säger. Han raglar fram till talarstolen och sen så nästan hånar han Guds ord. Det är precis. Warren Smith, en före detta New Age-lärjunge, han skriver i sin bok Deceived on Purpose. Han var väl purpose-driven, eller jag menar, det var väl det han syftade på. När jag kom ut ur New Age-lärorna så förstod jag på en gång hur viktigt det är att jag förstod varje del av hans undervisning som handlade om hans tillkommelse. Jag hade ju blivit så förförd av en annan Kristus, den jag hade följt i mina New Age-läror. Det var när jag började läsa Bibeln om denne sanne Jesus och hans sanna tillkommelse som jag klart kunde förstå hur svårt bedragen jag varit. Nu förstod jag, det finns en annan Kristus som förbereder en falsk tillkommelse. Jag fick avsäga mig den Kristus jag har följt och helhjärtat ge mitt liv och följa den sanne Jesus. Om man tittar ut över våra församlingar och våra konferenser idag så är det ett rop. Och jag tror faktiskt ibland, för det mesta, att ett ärligt rop. Och det handlar om upprättelsen av Guds församling. Visst längtar vi efter att Gud ska komma mitt ibland oss och börja göra sådana saker som vi har hört talas om. Allt det här, när det brinner som en helig eld och människor blir frälsta. Låt oss nu se på lite på den här missionsbefallningen, så ska vi få se. Jag tror vi har missat något. Och vi har missat något som är så viktigt. Vi brukar ofta korta ner den här missionsbefallningen och säga att nu ska vi vinna människor för Gud så att de kommer in i Kristus. Ja, men det är bara en del av den. Är ni med? Det är bara en del av den. För det är ju precis det att vi måste ju bevara dem så de är kvar också. Eller hur? Annars kommer de in och så försvinner de genom dörren lika fort som de kommer in. Och det är exakt det Judas brev handlar om. Om det vore så att alla automatiskt skulle förbli i Kristus så hade det ju inte behövt en enda varning. Eller?
Ska vi ta och läsa missionsbefallningen, vad som egentligen står där, så kommer vi nog haja till lite. Det står så här, Matteus 28:18. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sa: jag har fått all makt, exosia, auktoritet, i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla allt vad jag har befallt er. Läran, evangeliet, oskadat skick. Alltså. Och se, jag är med er alla dagar in till tidens slut. Punkt 1. Evangeliet ska predikas för alla folk. Punkt 2. Alla som omvänder sig till Herren ska döpas in i hans namn. 3. Lärande dem att vakta på allt som jag har sagt. Titta nu vad som händer. Lärande den pågående form att Tereo, att vakta på läran så att inte den förändras, alltså, och får en annan betydelse än den Herren har menat från början, betyder ordet Tereo. Jaha. Var höjs rösterna idag för att bevara evangeliet? Det är precis lika viktigt som någon annan punkt här. Precis. Vi har fått en obalans i Kristi kropp, håll med mig. För det finns nämligen ett villkor inlämmat här, och det är ganska viktigt, va. Vi vill ju ha Gud med oss, eller hur? Punkt 4 gäller bara om punkt 3 uppfylls. Barns kommentarer, punkt 4 där. Då ska jag vara med er. Det står faktiskt ego eimi där, som betyder samma sak som J-H-W-H. Jag är ego eimi. Jag är med er. Jag är med er med min ande och min omsorg. Jag ska då styrka er och assistera er och peka ut vägen för er och befria er. Och det här visar ju naturligtvis att Jesus Kristus är Guds son. För en vanlig människa kan ju aldrig uppfylla det här. Det är totalt omöjligt. Alltså punkt 3. Lärande dem att vakta på allt vad jag har lärt er. Då skall Herren börja vara med er på allvar. Och det är så här att laglöshet på hebreiska betyder att förvrida någonting. Att förvrida någonting så att det får en annan mening, alltså. Och det går ju inte på ett år. Latter Rain till exempel, det handlar ju om en progressiv uppenbarelse som till slut kommer att leda fram till det mål Satan har planerat ut. Så att de här vägarna nu som världen tar genom nya världsordningen, och sen när kopian kommer, kommer att till slut hitta varandra. Det ser ni idag. Nu ska vi gå till Jeremia. För det är nämligen så att den här missionsbefallningen, den dyker upp till och med hos profeterna nästan exakt likadant. Jeremia 15 och 19. Så står det så här: därför säger Herren så, om du vänder om ska jag låta dig komma tillbaka och du ska få tjäna mig. Om du skiljer det äkta från det oäkta ska du få vara min mun. Detta folk ska då vända tillbaka till dig, men du ska inte vända tillbaka till dem. Jag ska göra dig till en fast kopparmur mot detta folk, så att de inte kan besegra dig om de vill strida mot dig. Ty jag är med dig, kommer det där, va? Jag är med dig för att hjälpa dig och rädda dig, säger Herren. Jag ska rädda dig ur de ondas våld och befria dig ur våldsmännens hand. Fråga, vem får vara den mun Herren använder?
Vem får tjäna Herren? I hans kraft menar jag nu då, är klart. Jo, den som skiljer det oäkta från det äkta. Och vad är han då? Jo, han är en mur, va? Ja, han är en levande mur. Han skiljer på det som är profant och han uppenbarar det som är sant. Eller hur? Han pekar ut en sann väg och han jämför den med en krokig väg. Johannes Döparen till exempel, han fick vara Herrens mun. Sen i punkt 3 då, jag ska gå till King James Bibel här då, King James. Låt dem omvända sig till dig. Då kan man undra, det här har jag jämt undrat över, vad kan det här betyda? Jo, för han skulle ju skilja det oäkta från det äkta, va? Han skulle peka ut en väg. Låt dem komma till dig. Vart kom folket när Johannes Döparen predikade? Sprang han till dem eller kom de till honom? De kom till honom, va? Ja. Han hade ju en väg att visa i öknen jämfört med deras vägar. Men de fick själva komma ut. Fariserna, de trodde ju, de var så heliga där, så de tänkte ju, det måste ju komma till oss först. Nej, de fick till och med skicka ut folk som representerade dem till öknen och ödmjuka sig. Du ska inte omvända dig till dem. Ja, men det gjorde ju Aron, va? Eller hur? Han tog ju Guds ord och så gjorde han en kopp. Han gjorde precis tvärtom. Han omvände sig till folket då istället. Så kommer löftena nu, precis som i missionsbefallningen, samma steg. Punkt 4 har jag skrivit då. Du ska bli en fast kopparmur, det står för sanning, va? Sanning mot folket som var profana och tillbad av Gud. Han skulle vara ett vittne med andra ord. De ska inte besegra dig om de börjar strida mot dig. Varför då? Jo, för jag är med dig. Jag är med er. Alla dagar. Ända tills tidens slut. Och här betyder ordet öppna vägen för dig. Så att du kommer undan faran. Det har vi Elvor och jag varit med om så många gånger. Så jag vet att det här är absolut sant. Han öppnar vägen för dig. Och han befriar dig. Han får ut i frihet. Alltså. Sista punkten då. Som jag har satt som punkt 7. På hebreiskan här då. Är riktigt intressant. För det handlar om ändens tid. Jag ska rädda dig från de ondas hand. Står det där. Hand på bibliska. Jad, det kan betyda både kraft. Men det kan också betyda auktoritet. Vi vet att vilddjuret i Uppenbarelseboken 13 får auktoritet. Det betyder tilldelad makt. Det handlar alltså inte om kraft egentligen, utan det handlar om auktoritet. Va? Som Satan, han träder upp inför Jobb där. Va? Det här och det här och det här får du göra, men det här får du inte göra. Gud har all makt. Vi ska inte frukta ett smack han med horn. För han får inte göra något mer än vad Gud sätter gräns för. Och då är det bra att strida för evangeliet, för då säger han att ja, då kommer jag vara med dig. Han kommer att sätta begränsningar för vad den onde får göra i ditt liv. Så länge du håller det till Jesus och en mur. Så kommer han inte åt det. Va? Och nästa steg då, så står det så här. Jag ska friköpa dig, står det där. Du vet, blodet friköpte oss. Ja. Från vilddjuret eller tyrannens fotsula kan det lika gärna stå. Nu ska ni få se något intressant. Kom ihåg nu, hand först. Och fotsula sen. Vilddjurets fotsula. Du vet att det kommer ett vilddjur. Nu ska vi läsa ifrån. Det märkliga är att det här står i Daniel 7:23. När det står om det kommande vilddjuret. Så står det så här. Båda begreppen finns med här. Som jag läste nu. Daniel 7:23. Då svarar han. Det fjärde djuret betyder att ett fjärde rike ska uppstå på jorden. Ett som är olikt alla de andra rikena. Det ska uppsluka hela jorden och trampa ner och krossa den. Jag tror det här är FN. Vad tror ni? Ja, tror jag. Men du ser. Jag ska rädda dig från fotsulan när den kommer. Så att du inte blir krossad.
De 10 hornen betyder att 10 kungar ska uppstå i riket och efter dem en annan som ska vara olik de förra, och han ska slå ner 3 kungar. Denne ska tala emot den högste och ansätta, det betyder förtrycka den högstes heliga. Han ska sätta sig i sinnet att förändra heliga tider och lagar. Så kommer det här med handen sen, va? Det ska ges i hans hand under en tid, tider och en halv tid. Det är samma tid som i Uppenbarelseboken 13. Men dom ska hållas och hans välde ska tas ifrån honom, och han ska fördärvas och förgöras i grund. Men riket, nu kommer riket och makten och väldet över alla riken under himlen ska ges åt det folk som är det högsta heliga. Hans rike är ett evigt rike. Så fort det står evigt i Bibeln vet du att det är ett andligt rike. För det finns inget annat som är evigt, det är andligt. Och alla välden ska tjäna och lyda det. Sen ska vi gå till Uppenbarelseboken 17 och läsa om samma sak. Men nu ser det ut som Herren kommer att på något vis där fixa till något bra. Det ser inte, alltså, läser du Daniel ser det ganska hemskt ut. Men läser, här får du lite uppmuntran. Och de 10 hornen du såg är 10 kungar som ännu inte fått något rike. Men tillsammans med vilddjuret får de makt att regera som kungar under en timme. Det betyder en begränsad tid. De behärskas av ett och samma sinne och överlämnar sin makt och myndighet åt vilddjuret. De ska strida mot lammet, men lammet ska besegra dem tillsammans med de utvalda och troende och trofasta. Det är ju vi. Vi ska ju inte trampa sönder. Va? Nej, men vi ska bli ledda av den heliga ande. Det är det som är viktigt. När vi överlåter vårt hjärta och vårt liv och försvarar evangeliet. Vad sa Herren? Jag ska vara med er alla dagar till tidens slut. Det innebär att riket kommer, va? Eftersom han är, inte vi är, va? Men han är herrarnas herre och konungarnas konung. Just det. Han leder konungarnas hjärtan som vattenbäckar. Det står också i 1 Johannes 4. Det här är bra att veta idag, att vi ska pröva alla andar för att se om de kommer från Gud. För många falska profeter har gått ut i världen. Kosmos står det, det betyder världsordning. Världsordning. Jag vill ta och läsa om en profet. Han är apostel. Hans namn är Brian Simmons. Bara för att ni ska förstå hur snett det här med Nar Latterrain håller på att gå. Ja. Han har nyss översatt en bibelöversättning som kallas för Passion Bible. Ja, vad är det för fel på den då? Jo, där har han tagit alla bibelställen som inte handlar om Latter-day Nar, och så har han gjort om dem så helt plötsligt handlar de om Latter-day Nar och Kingdom Now och Dominion och allt det. Va? Vad var det laglöshet var? Att förvrida, va? Så att det passar mig. Det är precis vad han har gjort. Men vem vågar ifrågasätta hans smörjelse? Han påstår ju till och med som Todd Bentley att han har väckt upp många döda, men man har sökt efter bevis, men man har inte funnit några som vanligt. Han berättar att en gång gick han in i en mataffär och då kom smörjelsen över honom och 60 personer låg raklånga till golvet. Till vilken nytta? Förlåt. Ja. Men så har han ju också nyss rest till himlen, för det måste ju alla sanna apostlar göra, va? Eller hur? Ja. Alla måste resa till himlen och berätta och se någonting som man kan göra sig ett namn på. Så skriver man en bok sen som man säljer massor av pengar och man blir kallad överallt. För alla vill ju höra smörja idag, va? Ja. För det kliar i öronen och då kallar man såna här, för man vill höra såna här häftiga grejer. Ja, nu ska ni få höra då vad han var med om. Simmons påstod att han låg och sov. Och sen åker han upp till ett stort bibliotek i himlen. Det är ju väldigt lik Robert Sly Erdons bok Jag var i himlen. Han kom till en lada fullt av kroppsdelar och satt en liten Jesus och kött utanför. Som sa att ni tar inte ut. Simmons fortsätter. Och Herren kom till mig i biblioteket. Brian,
Jag har fört dig hit för att du ska få välja två böcker. Han valde två, men så såg han en tredje han ville ha. Och den hette Johannes 22. Ja, det är ju intressant, för Johannes har ju bara 21 kapitel. Vad varnar Gud för att göra till hans ord? Lägga till eller dra ifrån, va? För då slår jag dig med lögn. Står det. Men han tjatade på Jesus där uppe i biblioteket. Så Jesus gav med sig och sa att du kommer att få den här boken senare. Senare kommer du att lägga till på till Bibeln. Alltså, sa Jesus. Det är ju inte så svårt att prova den här anden egentligen. Nej, inte ett smack. Men folk sväljer sånt här idag. Jo. Simon säger vidare nu. Nu här ska ni få höra vad som kommer att hända då. Den här boken, Johannes 22, den kommer att föra med sig, vad heter det här mötet de ska i Stockholm? Ja, just det. Det här kommer att föra med sig en global awakening i alla nationer. Känner ni ens språket? Global awakening, det är ju samma sak, ni vet att man använder sådana buzzwords i de här sammanhangen, kodord alltså. Så de som är inne i det här, de vet direkt transformation, global awakening, breakthrough, allt det här, de vet precis vad det innebär, va? Dominion teaching är det. Ja. Då säger han så här då, att det kommer att bli en awakening i alla nationer. Ja, det håller ju på en här. Men det är ju exakt samma sak som att säga global awakening. Eller hur? Eller global transformation. Och det är bara det att tittar du i New Age-världen så har de samma snack. Exakt samma snack. Och i deras värld, i Nar, Latrein och de här apostlarnas värld, så innebär det här har jag studerat så noga så jag vet precis vad de menar. Det innebär en global andeutgjutelse som förvandlar dem till corporate Christ eller manifested sons of God. Det är exakt vad Latrein, eller vad exakt vad New Age säger också. Det ska komma en kraftig andeutgjutelse som ska förvandla dem till övermänniskor också. Gissa om det kommer att komma en andutgjutelse. Men den är inte ovanifrån i första hand, utan den är underifrån. Och jag fick se en stjärna vara fallen, står det, va? Och du vet att det handlar om Jesaja 14. Åt denne gavs nyckeln till avgrundens brunn. Så kommer en andutgjutelse underifrån, va? Inte ovanifrån. Underifrån. Man ska alltså regera som kungar och lägga allt under sina fötter, och förföljelse är ett medel man kommer att använda. Och detta ska alltså ske innan Jesus kommer, menar man då. Nu ska vi se någonting som jag har studerat också. Det tog väldigt länge innan jag såg det här, men man har alltså två evangelium. Det ena kallar man för the gospel of salvation, och då menar man att det handlar om själen. Och sen har man ett gospel of the kingdom som handlar om kulturen. Försök att sätta in det här, det är ganska krångligt. Men när man väl förstår vad de pratar om, så är det här livsfarligt. Men Bibeln säger att det finns bara ett evangelium. Det står i Galaterbreven 1. Då ska vi se. Ska vi gå in och ska vi se nu om Rick Warren har samma snack som Simmons? Ja, det har han. Ska läsa om Heroscope Blogspot år 2008. Rick Warrens budskap att göra goda gärningar är det som nu börjar kallas för The Gospel of the Kingdom. Rick Warren nämnde sin artikel i Washington Post 2008. Rick Warren, högt aktad även av politiska ledare världen över, säger att kristendomen nu behöver en andra reformation. Ja, en global reformation, va? Den skulle leda kyrkan bort från splittrande tendenser till gärningar. Bort från det dagliga offret, var in i något annat. Nej, nu ska vi inte hålla på med lärofrågor längre. Nej, nu ska vi sluta vakta, med andra ord. Det blir tydligare och tydligare var man nu är på väg, alltså. Warren beskriver hur detta ska förverkligas, och så nämner han en trebent stol. Nu upprättas enligt honom ett partnerskap mellan regeringen, kyrkan och globala företagare.
Han säger vidare att den här globala alliansen som nu bildas handlar inte längre om evangeliet. Nej. Vad ska det då handla om? Han menar att det här är gammalt. Evangeliet är gammalt. För det har ni väl hört senaste 10 åren att det kommer någon new thing in the church. Det är alltid något nytt. Nästa vecka är det ännu nyare. Och nu är det helt nytt. Sen börjar vi om igen. Och så skriver han så här då. Vad handlar det här om? Regeringar och företagare kan inte lyckas själva att lösa de sociala problemen. Det måste finnas stora trosgrupperingar. Bara tillsammans med dessa stora frivilligkrafter och stora nätverk kan vi lyckas. Men vad då? Måste man ju fråga sig. Ja, det handlar ju om King Dominion och Kingdom Now, klart. Folk är så oroliga att kyrkorna ska handla om omvändelse. Det är alltså rekorden, så säger jag. Men det handlar inte om detta utan världsåskådning. Jaha, du, det handlar om ett liv för mig. Jesus lever i mig, va? Eller hur? Kristus i mig, det är livet. Det är ingen åskådning. För mig är det ett liv. Det var det för Paulus också. Bara tillsammans med dessa frivilliga krafter kan vi lyckas då. Jag bryr mig inte ett dugg om varför du gör goda gärningar så länge du gör goda gärningar, säger han. Jo, det här evangeliet som Rick Warren nu framför, det är exakt samma evangelium som Bill Johnson talar om. Det är exakt samma som Brian Simmons predikar. De här killarna lär inte ut missionsbefallningen utan exakt tvärtom. De lär faktiskt pastorerna i sina nätverk att inte vakta på evangeliet. De gör precis tvärtom. Och vad var det grunden för att Gud skulle vara med? Det var ju att du började vakta på vad som sägs. Nu gör man precis tvärtom. Man smular sönder det gamla. Man ska avskaffa det dagliga. Och så kommer det något nytt, va? Ja. Och jag tror, och flera katoliker tror, att det är mycket väl kan vara eukaristin, den Jesus som är bakom eukaristin, som kan vara den bild man tvingas tillbe. För det har ju hänt förr, eller hur? Och vad händer då om inte Herren är mitt ibland oss? Vad händer då? Ja, vi tappar ju kraften. Det finns ju ingen kraft. Och det är precis profetiskt föresagt också i Bibeln. Resultatet blir att Herrens kraft försvinner. Men Paulus såg det här och han skriver bland annat i, vad är det, andra Timoteusbrevets 3:e kapitel, så står det så här: det skall du framförallt veta, att i de sista dagarna skall svåra tider komma. Du kan lika gärna översätta det med: som ett batteri som töms på kraft en vinter. Discharge. Varför det? Jo, därför att man inte längre gör missionsbefallningen. Man vaktar inte längre på läran. Utan det kommer in ormar, va? Som biter folk. Så att man blir full. Och så hittar man inte vägen. Har ni tänkt på hur väl det här stämmer med den här rörelsen? Ormarna som bits. Som gör att man blir drucken och sen börjar man håna Guds ord. Om man nu predikar Guds ord överhuvudtaget. Vägen tillbaka till full kraft. Det är att börja läsa. Vad står det egentligen i missionsbefallningen? Att lägga av alla de här nätverkshistorierna och all den här fladdret som är runt omkring. Och bara komma inför Gud som vi är. Förstår du? Det pågår en hjärntvätt hela tiden. Vid konferenser och allt. Hur du ska tänka. Men Jesus, han säger så här: kom till honom. Så ska han förvandla ditt tankesätt. Så att du hittar och ser vägen framåt. Halleluja. Tack och lov att vi får prisa dig för att du är kraften, Jesus. Och nu kommer vi inför dig, Herre, för att du ska låta din helige ande, Jesus,
visa oss vägen, och du själv ska bygga upp din församling inför din återkomst, och vi vill vara med, Herre. Herre, vi vill vara med och försvara evangeliet, Jesus. Vi vet att det är tufft, Herre, men det är det enda löftet, Herre, för att du ska vara med oss varje dag ända till tidens slut. I Kristi Jesu namn. Amen.